open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight. Alla är nya stopp. Alltså de är på varandra och irriterande. Jag kan inte klicka på den andra. Och så klickar jag på den och så gick jag ut. Ah, klickar på den igen. Yes. Skills. Ho, det här är en som jag redan fått. Okej. Okay. Nej! Va? Jag tyckte på en chance så blev det en Pikachu. What the hell? Can make me. Hunt is over. So alive, make it last forever. Stop in time. Sista. Oh, CP10. Nej, jag hittar ingen Magic Carp, helvete. Sista. Snyggt. Klockan 9. Exakt.